Shalom, shalom, shalom. ቤተሰብ እግዚአብሔር አምላክ ከመይ ጸኒሕኩም Shalom Guds församling, Guds frid till er. ሎማ አንተ ድማ ነዝንጎ ዝኸውን ካብዛ መጽሐፍ እዚኣ ናይ ሓምሸይቲ መዓልቲ ሒዝናልኩም መጺና ኣለና Och idag har vi förberett från den här boken den 5:e dagen. ስለዚ ዛ መጽሐፍ ኣብ ኢድኩም ደሎ አንቢብኩም ምሳና ድማ ካብ ዝቃል ተኻፈሉ Och alla ni som har den här boken, läs från den och sen ta del av det här YouTube-klippet. እዛ መጽሐፍ እዚኣ ብጣዕሚ ኣብ ህይወትኩም ክጠቕመኩም እያ Den här boken kommer verkligen vara nytta i ert liv. ስለዚ ኣብዛሃለኹም ዓዲ ሃሉ ዛ መጽሐፍ እዚኣ ክትእዝዙና ትኽእሉ ኢኹም ናብ ትደለኹም ዓዲ ክንሰደልኩም ንኽእል ኢና Vart än ni befinner er i världen så kan ni fråga om den här boken så kommer vi kunna skicka till er. ክሳብ ሕጂ ብትግርኛ ጥራሕ ወፂኣ ደላ Hittills har den endast kommit ut i Tigrinja. ወርሒ ወርሒ ትወፅእ መጽሐፍ እያ Det är en bok som kommer ut varje månad. ኣብ ቀጻሊ ግን ብስፔስካ ክነውፅኣ ኢና I fortsättning så kommer vi även ta ut den i svenska. اوكي لما انتي حمشاي معلتي نابتحنا دلنا Idag är den 5:e dagen. كم زبل ابزا مصحف بجيجا يتصحف هذا رستي I den här boken så har den fått fel titel. جنتا تخكل رستا كم زي اتبل Men بزوح كنبهالينا جن عين الجرميات titeln är Mycket förtal kommer du möta, men var inte förvånad. بزوح كنبهالينا مالتي بزوح زيكم مونسكم بزوح اسمات سبات كوبسولكم يخوليو Mycket förtal menar jag att ni kommer få många namn, många saker som ni inte är. سبات بجيجا ملكع كتركمكم يخوليو Folk kan tolka er på fel sätt. نسكم زيكم يخوم كلكم يخوليو Saker som ni inte är, de kan säga ni är. جن اي تجرموا Men var inte förvånade. سبسليهم مزراب احقارص Att folk ska sluta prata om er, det kommer inte hända. اتوانا اقداسي نسخم من مخانكم تفلطوا ديو Det viktiga är att om ni vet vem ni är. مصحف قدس ونجيل ماتيوس I Matteus evangeliet نعرف 10:25 i kapitel 10 vers 25. تمهاري كم ممهرو جيلاون كم قويتو انت خويني اخلو نبعال بيت بإلزبول كاب بلوو نسدرا بيتو قدا كنتي ازيو بزوح زي بلوو Det är nog för lärjungen att det går honom så som hans lärare och för tjänaren att det går med honom så som hans herre. Har man kallat husets herre för Belzebul, hur mycket mer ska man då inte kalla hans tjänare så? ريخم إيسوس كروستوس اتفتصم أملاخ اتنوصو حكايدا زلو قويتا نعو بحلق أغاننتي أغاننت توصيلو Ser ni, till vår Herre Jesus Kristus som är den fullkomliga Gud som vandrade rätt, sa de till honom att han driver ut onda andar med kraft av den onda anden. سلازي نتوم دحريو متينا زلنا دقو دما بزوح كم زبلونا قويتا سلاز فلتا Och eftersom Gud visste att alla som skulle följa Jesus, att de skulle bli kallade för olika saker. نبعال بيت نعو كم زخابلو سنبيتا سوكدا أخندها بزيحهم بزوح زيبلوهم يلنا Och då står det, om de har redan sagt så här om sin lärare och sin herre, hur mycket mer ska de inte säga de som följer efter honom? كابغاني نيخا مبال دخفق نجر ولا حد يلا Det finns inget värre än att bli kallad du är från mörkret. سلازي نيسوس كوم اندحري لهم Om de har sagt så till Jesus, سبات دلايهم يبولوهم قعزوهم قاتسون vad en folk säger till er, låt dem bara, fortsätt din resa bara. زدلي وسم يتقعلكم عيتقدسوا Vilket ord än de lägger på er, bry er inte, gå framåt. كساب نسخم بتزلت أفلكم سنجيركم نرأسكم زيرعكم ما كم تزبولكم أكونكم Tills den dagen ni accepterar det de säger och lever i det, så är ni inte det. منم دي تسرق سب سراغي خانتي لو مخا سراغي خمالات هيكونن Om en person inte snor saker men han blir kallad för tjuv, han är inte tjuv. سلازي سراغ ندحر دي كوينكا سراغي لو منيل كان من تاي تقوهي Så om du inte är tjuv och de kallar dig tjuv, varför ska du vara ledsen för det? مخنياتو اي فلطو غانيو Eftersom de känner inte dig. سلازي توم دي فلطوها دي ما ننتكا خبلوها خوليو Så de som inte känner dig kan säga saker som inte du är. أقلقلت بزوح اسم كوتسوكم يخيلي Många gudstjänare kan få olika namn. زقلقلوهم وكا خيتروف حما اسم كوتسوكم يخوليو Även de som går i din församling kan säga flera saker om dig. تقدسوا لهم نقدمي تقصلوا Bry er inte om de fortsätter framåt. مخنياتو أسمات نززلت طفلنا ملاش كنهب جيزي يبلنا Och det är för att vi har inte tid att försvara alla ord som kommer emot oss. كساعة تردئوهم زموتسخم نسخم قنقعزهم قصلوا Tills de förstår och kommer till er, fortsätt er resa bara. رأيكم كتفتسومو تدليو
Om ni vill fullborda er vision, ናብቲ ዝረኣኹምዎ ክትበፅሑ ትደልዩ om ni vill komma dit ni har sett, ኣስማት ስም ክልጥፍልኩም ከለዉ ከይተገደስኩም መኻተላመዱ när folk lägger ord till er, bry er inte om det, fortsätt bara. ንስኹም ከምቲ ኣምላኽ ዝብለኩም እምበር ማንም ከም ድብለኩም ኣይኮንኩምን Ni är det som Gud säger till er att ni är, inte vad människor säger till er. እስከ ኣነ ከምቲ ኣምላኽ ዝብለኒ ይበሉ Så säg efter mig, jag är så som Gud säger till mig jag är. ኣነ ብሩኽ ይበሉ Jag är välsignad. ኣነ ብርሃን ዓለም ይበሉ Jag är världens ljus. ኣነ ዕውት ሰብ ይበሉ Jag är en segrare. ኣሜን Amen. ሻሎም Guds frid.